jag tar det också lite lugnt med att bli mamma. Som vi sa, att du och jag, vi två passar ihop. Vi tar det lugnt vid poolen på dagen. Ja, eller gå på rea på stan. Att shoppa loss kan vara riktigt nice. Jag undrar så, vad har du för size? Jag faller lätt fram stupa. Vaxar du benen? Jag bröstet, ryggen, grenen. Vi passar ihop. Och jag gillar att du så rakt på saker. Många sagt mig jag är en tjej med stake. Tänk ändå.